Nej, men det är väl en väldigt fin krigarinsats rakt igenom. Vi kämpar från minut noll och vi vet att Elfsborg de ligger högst upp i tabellen, och ja, men om vi gör en match som vi gjorde mot Fente så kan vi slå dem. Och idag så kanske vi inte gjorde en Twente-match riktigt, men vi vann till slut, och det är ju det som räknas. Europamatchen, det är så vi ska spela varje match, och nu är det Allsvenskan igen och vi måste fortsätta spela så. Och idag vann vi mot ett bra lag, och det är ju det som avgör matchen, att vi måste vinna matcher och göra mål. Nej, men vi siktar ju alltid på att försöka gå högt, och vi vet att Elfsborg är ett bra kontringslag, så vi skulle vara beredda på det hela matchen. Men vi skötte till det rätt bra tycker jag, och sen så dödade vi dem på en egen kontring med ett mål där. Så jag tycker det är en väldigt fin kämpainsats återigen. Vi kämpar som ett lag verkligen, att vi orkar att flytta över från sida till sida när de tar sina crossbollar och ja, men kommer förbi på kanterna. Så vi kämpar som ett lag, vi hjälper verkligen varandra där ute, och det är det som gör oss till ett starkt lag. Nej, men det är det man vill ha verkligen. Alltså, när man har spelat och ja, men blir utbytt, så vill man att publiken ska ja, men höras liksom. Och det gör de ju verkligen hela matchen. Och det är det som är så kul att spela i Hammarby, att fansen, de hörs på varje match. Nu är det väl bara att återhämta sig, och sen efter ledigheten är det bara att sikta på nästa match och förbereda oss så bra som möjligt mot Kalmar.